min dotter skulle flytta ut där, så var vi ju titta här. Och jag föll för dem en gång alltså. Men jag sa det när vi flyttade hit att jag ska inte bo så jag kunde se er, eller inte så liksom i närheten. Så det blev varsin sida av huset. Och du, var bodde du innan? Jag bodde ute på Lindeborg. Hur är det med service, med mataffärer och sånt här? Inte bra. Det var ungefär som att bo på landet. Att man måste läsa in till Limhamn eller in till stan för att handla. Men de snackar om att det ska bli en affär här ute. Men vi får se, den kommer kanske. Jag flyttade hit för 3 år sedan. Ja, jag föll ju direkt när jag var här på en visning. Här är ju så underbart härligt. Mm. Och var bodde du innan du flyttade hit? Jag bodde uppe på Linderödsåsen, inne i skogen. Från skogen till havet? Ja, det kan man säga. Det har sin charm båda två. I skogen är det lugnt och vid havet blåser det alltid. Men nu på sommaren så... Ja, det är helt fantastiskt. Ja. Är du ner och badar på morgnarna? Jag har inte börjat, men där är de som går i sin frotré morgonrock och går ner och tar ett dopp här på morgonen innan de kör till jobbet. Älmhult, som man bodde i Älmhult sedan innan. Och sen vi jobbar i Lund, så vi tänkte att Malmö passar utmärkt. Speciellt vid havet. Vi flyttade hit 2011, i maj, då första huset var klar. Ni kommer att bli kvar här? Absolut. Vi vill faktiskt flytta till HSB, nya. Som kommer byggas från hösten, eller den börjar säljas från hösten tror jag. Ni söker lite större lägenhet? Ja. Lite större. Kanske det blir en bebisstuga, vet man inte.